Jag har lite... Varför kommer inte den? Där kommer. Eller lite bra på bilden då. Ja, gud, jag blir alltså förvirrad. Man ser bilderna. Så. Det är bara att sitta ner då. Titta, du har fått en hedersplats där. Ja. Ja. Det var det jag sa. Man skulle äta tidigt. Man skulle jag få ner. Fast jag tror men den går lite. Den... Ja, okej, då hoppar jag över den och så tar... Nej, det gör det. Nej, det var inte så stort. När hon har levat ut i 100:e år, ja då ska hon skjutas. Då ska hon skjutas. Ja då ska hon skjutas på en rullebår. Oj. Nu ska vi titta. Nästan alla är svartvita. Ska vi köra igång? Jag skulle ändra. Dagis. Ja, det är Josefins dagis där. Åh, vad bra det blev. Så. Jo. Det är snyggt. Och det är nog bron över till Köpen där. Jo, det blev skaklig. Ska vi ta av solbrillorna när den leker? Det blev så mycket. Det passar inte till maten. Ja, vad Vi gott. får höja på maten. Det var gott till maten. Ja, det ser ju tjusigt ut. Ja, det ser men det är bra att ta lite rödare för att det är vissa andra som brukar... Nej, sour cream. Ja, det är de, ja. Ja, så mörkt. Då är det alldeles varmt. Ja, titta, det är så mörkt. Men nu är det så att man kan se någon slocknade för hur många miljoner år sedan helst.